Sup Papa Squad. Det här blir min första video. Känns jävligt konstigt. Men det ska nog bli bra. Vi ska göra en, vad heter det? Vad ska vi göra då? Hjärnsläpp. Just det, vi ska göra en setup tour. Vi ska få bara kika lite typ vad jag har för gear, vad för dator, hur det ser ut och vart jag sitter och vad jag gör och inte gör och så vidare. Bra att vi börjar dagen med en fucking med lite hjärnsläpp. Det blir nog bra. Vi går vidare. Tjo. Så där mina vänner, vi är tillbaka. Vi är hemma hos mig nu hos Big Papa House. Jag ska bara... Fan, så jag är så trög. Vad är problemet? Oh my god, nu vet jag. Oh my god. Inga ord. Första klunken, det är den bästa klunken. Let's go! Okay guys, welcome back. Det är så här ni ser Mr. Papa när han spelar. Jag gillar inte kablar. Jag gillar att ta bort kablarna, få bort så mycket som möjligt, gärna allt. Därför ser ni typ en sladd där nere och ni ser andra sladden där. Jag kör 2 stycken 144 Hz Asus-skärmar. Jag kör ett Corsair någonting, jag vet inte. Jag fick det här när jag köpte ett chassi faktiskt för väldigt länge sedan. Min stream deck, thank you Messi for that. Messinet at twitch.tv. Kör Swive mikrofon med deras sån här stativ. Funkar hur bra som helst. Väldigt nice. Kör G700 musen och Artemis Spectrum trådlöst. De är råbra. Ni kanske undrar vad det här är för någonting. Det här mina vänner. Det här är min stream lightning. Den här fick jag faktiskt av min dotter. Gjort jäkligt stor skillnad faktiskt. När vi har spelat. Den har gjort sitt i alla fall. Kör ska bara dra bak lite här. Jag har ett NZXT H200i. Det här är ett mini ITX chassi, så det är väldigt litet som ni ser. Det är lite mindre än skärmen faktiskt i höjd. Även om man slår ner skärmen ända ner så ska den fortfarande vara mindre än skärmen. Jag valde ett mini ITXT i och med att jag inte vill ha någonting på golvet. Jag orkar inte att det ska ligga massa saker liksom. Jag ska inte ligga och släpa och hålla på och krångla och grejer och samla damm och skit. Nu såg jag att skärmen var jätteskitig här. Gotta fix that. Men så här ser det ut i alla fall. Bordet är från Ikea. Ganska nice. Vi kommer gå djupare in på när vi sitter vid datorn vad exakt det är för någonting jag har för någonting på datorn och så vidare. Vilka specs och så. Men här har vi den i alla fall.
Tjolulu. Vi är tillbaka så här istället. Jag är extremt kaff. Det märks att det här är första gången jag gör något sånt här. För att jag tänkte jag skulle liksom spela in mitt och köra på datorn och massa sån här skit. Men ja, det blev bara crap. Så jag kör så här istället. Jag berättar vad jag har och sen skriver jag i beskrivningen vad jag har för någonting helt enkelt. Det är inget mer än så. Jag valde att köra, som jag sa innan, ett mini-ETX-chassi. Mini-ETX är minsta passformen på moderkortet om inte man går ner till något som kallas för SFX. Då är det sån här jättesmå liksom, ser ut som typ en liten tallrik liksom. Men då kan inte du pumpa i de komponenterna du vill ha och så vidare. Så att mini-ETX är det minsta format av chassi om du vill köra så kompakt som möjligt men ändå ha full-scale komponenter i. Självklart, alla kommer inte passa, men 90% av alla komponenter passar. Det var därför jag valde det. Och jag valde det för jag har inte sagt varför jag valde det. Varför jag valde det är ju just på grund utav att det är litet. Jag kan ha det på skrivbordet och jag kan jag kan slippa liksom få massa damm på golvet, slippa ha saker på golvet. Som ni vet så har jag ju 2 barn, ett äldre och ett yngre. Och för några år sedan så var jag mitt yngre väldigt nyfiken, gick och pillade på allting och då kan man inte ha en dator på golvet, det går liksom inte. Sen så tänkte jag att hjärnsläpp igen, alltså vad är det här? Det är typ 3:e hjärnsläpp idag, andra kanske, I don't know. Vi kör så här, vi är still recording. Blir det här 4:e gången gill kanske, jag vet inte. Jag borde ha en sån som klipper liksom. Tjup. Next scene. Jo. Så här, jag ska berätta om mina specs i min dator. Jag har en i7 9700K. Jag kör den tillsammans med ett Asus ROG moderkort Z390 Gaming i kanske det, deras ITX-version. Den har lite roliga finesser. RGB, jag älskar RGB, så det är RGB på den. Det är trådlöst internet om man vill köra, men det kan inte jag köra som jag streamar. Laggar punkt. Men jag har det tillsammans med 16 GB RAM-minnen från G-Skill. Deras RGB-minnen också. Jag har ett Asus ROG Strix 1070-kort. RGB på det också. Jag köpte de här komponenterna för att jag ville ha Asus Aura så att man kan synka RGB:n på själva moderkortet med ramen och processorfläkt och hela den biten. Nu är det så att jag har bytt processorfläkt. Jag gick från en Deepcool Gammax någonting. Det var vattenkylning. Tja, alltså välkomna tillbaka. Det här är helt sjukt. Jag trodde att jag spelade in. Pratade i 5 minuter om min dator. Jag hade tydligen inte spelat in. Sen så kom jag på det några timmar senare. Sen så tänkte jag att om jag spelar in igen. Och då tryckte jag på ta kort. Pratade igen i några minuter. När jag skulle kolla på videon så var inte den där. Så nu har jag kontrollerat. Nu filmar jag faktiskt. Det jag vill prata om i alla fall vad som finns i min dator. Jag tänkte bara prata om spexen egentligen. Men jag tänker bara så här att jag skriver det i beskrivningen, alla specs, så vet ni. Hoppas ni tyckte det här var en rolig video. Eller en bra video. Eller ja, whatever. Vill ni att jag ska göra något liknande, något annat, vad det än är. Hit the comments down below, så kör vi på där. Jag tänker kanske med hinner idag så kommer jag släppa den idag. Det ser ni ju, det vet ni ju. Som sagt, tryck på likea, tryck på subscribe-knappen. Följ min Twitch, Twitter, Instagram. Jag har en fet giveaway på min Twitch. Jag kommer ha en fet giveaway på min Instagram också. Och det kommer definitivt komma en fet giveaway på min Twitter. Må bäst, Big Papa Love, peace.